Vänta på lågvattnet när det kommer. Kan ni tänka ut att till er Ninas förslag? Hon har försökt i flera dagar att komma. Jag har faktiskt hört det också. Sorry, Cruz, men jag har hört henne. Approach. Men hon har inte sagt det till... Cruz, som inte har lyssnat. Han har inte varit mottaglig. Försök inte bara avsluta konflikterna nu. Du är så jävla konflikträdd så att det är liksom... Jo, men lyssna, hela det här... Jag tycker vi människor ska... Vi försöker diskutera här nu. Man kan inte skrika på varandra. Det är ingen som skriker. Du har inte hört mig skrika. Man kan prata. Men vi behöver inte sitta och köra kumbaya-köret. Så lägg ner det. Det är precis det du gör just nu. Jag tycker inte att ett aggressivt tonläge... Det är ju inte aggressivt. Du har ju inte din egen röst. Vill du höra mig aggressiv så kan du få göra det. Ja, men vet du vad aggressivitet är, du som är psykolog? Jag förstår verkligen att du är frustrerad, men jag tror inte att det vet är så... Vet du vad aggressivitet är? Jag vet vad aggressivitet är. Ja. Är det här aggressivt? Det går åt det hållet. Det är en skitenkel fråga, ja eller nej? Jag tror att det skulle gagna om du kunde lugna ner. Tagga ner dig, ta några djupa andetag. Det var fortfarande inte frågan. Är det jag kan eller du nej? Sluta gå på mig nu? Jag har redan sagt vad jag tycker. Är jag aggressiv eller jag inte? Jag tycker att det tonläge är på ett sånt sätt att det är svårt att börja samarbeta. När Raymond gick på mig så där gång på gång så var det ju... Det var en väldigt obehaglig situation. Det känns som att han ibland bara tappar sin förmåga att hålla tillbaka sin frustration. Jag tycker att det är obehagligt.